Min största framgång inom ledarskapet, och det är med Glada Hudik-teater, för jag har inte varit ledare med någon annat, det var när vi vågade ta klivet från Hudiksvall till Stockholm och bli nationella 2007. Vi tog klivet från att vara en liten teatergrupp i Hudiksvall till att bli en nationell angelägenhet och komma på cirkus. Vi skulle göra 3 föreställningar på cirkus, det blir 55 hushåll och hus. Jag kommer aldrig glömma när vi gjorde genrepet. För jag var ju livrädd att det här var lokalt för Hudiksvall. När vi gjorde genrepet på cirkus inför 1600 människor och responsen blev total, då kände jag bland de största frihetsögonblick i mitt liv, att det jag hade jobbat för så länge och det jag hade brann för och det jag stod för faktiskt fungerar på riktigt. Min största motgång inom ledarskapet är att när min son Hannes blir sjuk i leukemi, så flyr jag in i min ledarroll istället för att kanske vara så närvarande som man ska vara som pappa. Jag trodde att ju mindre jag binder mig till Hannes, ju mer kommer jag sörja att om han dör. Och det här är ingenting man är stolt över. Det här är liksom en väldigt tragisk berättelse om en tragisk händelse och en tragisk handling. Så det är ingenting jag är stolt över. Det har gått bra för Hannes hittills. Det är väldigt lätt att fly till olika roller när livet ibland inte blir som man tänker sig, men ja, det var det.